Hej och välkomna till Morningstar. När du ser denna Morningstar så har det kanske blivit ett nytt år. Eller så är det precis på ingång. I alla fall, ni vet, vi ska gå från 2014 till 2015 och det ska bli eller har blivit ett nytt år. Och när det är ett nytt år så brukar många människor tänka så här, men nu kan jag börja om. Nu kan jag lägga ett gammalt år bakom mig och så kan jag bestämma mig för att göra det här och göra det här och göra det där. Det är att man sätter upp nya mål kan man säga. Vissa människor kan vara så här, men nu när 2015 har börjat, då ska jag börja träna igen. För det kanske man har blivit dålig på eller någonting. Och på ett sätt är det ganska bra att sätta upp mål så där, att man får börja om och tänka om och så där. Och det kan man faktiskt också göra till exempel med att läsa Bibeln. För ibland så går det ju segt och man glömmer bort det eller man väljer inte att göra det för att man har andra saker att göra. Men då kan man faktiskt bestämma sig när det är nytt år. Då ska jag sätta mig 10 minuter varje dag, eller 5 minuter till och med, till att börja med. Och så ska jag läsa Bibeln. Och det är en bra grej, för det kan vara någonting som triggar igång en. Och när man väl har börjat läsa Bibeln mer, då så fortsätter man bara. Det är när man slutar som det går dåligt, men när man fortsätter läsa Bibeln, då så får man en längtan i sig att vilja läsa mer och mer. Så är det faktiskt. Så när det är nytt år då kan man komma på att sätta upp lite mål som man kan hålla löften kan man säga. Och då kan ett av dem vara att läsa Bibeln mer. Det var dagens morningstar heter det.